Tandkräm? Man tackar. Kudde? Man tackar. Och du har en massa pyjamasval här, Igelkott. Ja, men det är första gången jag ska få sova över hos häxorna. Det är en asstor grej som kan påverka hela min framtid som en fullvuxen häxkvinna. Så jag vill se cool ut liksom. Okej, vad vill att din pyjama ska kommunicera? Den här säger, jag sover minst 3 nattlampor. Och den här säger, jag har aldrig varit vaken efter 9. Alla pyjamasar ser ut som de kommer från bernödsaker. Vad säger som pyjamasbyxor med en cool tröja? Funkar det på mig? Visst, självförtroende kan få allt att funka. Jag är så nervös. Kanske lite avslappnande te kan lugna mig. Det här funkar inte. Så mycket te. Jag tror att det ska vara här. Alltså, vart fick ni den här kartan ifrån? Ber kartsaker. Gjorde du det igen? Tyst, mitt barn. Det är bara de bekanta ångerna av övernattningsångest. Varje gång jag ska sova över hemma hos dig har jag och min mamma en speciell kod. Ifall jag skulle vilja bli hämtad. Vi tar och hittar på en kod till dig. Okej, vad säger som... Åh, jag har det! När du vill bli hämtad, gå bara till ett fönster och säg ho, ho! Är du säker? Det finns massor med ugglor här omkring. Vi kör på ugglor. Okej, och ha en hemlig kod gör faktiskt att jag mår bättre. Oskar Schas. Ja. Flyg, mjukfot. Wow. Håll kvar Igelkott här så går jag in, tänder lamporna och sätter igång allt. Är det här en gammal stuga eller något? Nej, det är en gammal skolbyggnad från när lägret var en häxskola. Va? På riktigt? Ja, kolla in. Här är ett klassfoto. Innan lägret blev arena nu så kom häxor hit för att lära sig magi. Herrejuver vad det låter coolt. Det var det. Jag gillade det så mycket att jag stannade kvar som lägerledare. Okej, är ni redo att börja klanens heligaste övernattning? Vi är redo! Superredo! Igelkott, är allt okej? Ja, det är lugnt. Det var bara en riktig uggla. Mitt fel. Bebis Oscar, vad gör du här? Jag trodde bara att jag hörde en uggla. Ja, de är överallt. Så chas. Okej, är med nu. Okej, först mitt tal. Igelkott, du beter dig som en liten bebis med Oscar, men nu är du med oss. Då måste du vara cool. Häxor får sina krafter från att vara med varandra. Att vara en häxa är 50% trollkonst och 50% komma överens. Så du får absolut inte vara någon liten räddhare, okej? Okay? Uppfattat. Då så. Dags för rundturen. Här är gamla bryggrummet, gamla trollkonstrummet och gamla flygrummet. Fortfarande en massa ärr från den här. Åh, för mycket te. Jag måste kissa. Var är toaletten? Ja, den är på baksidan, typ 30 meter bort. Under gamla krokiga trädet och täckta bläskiga spinnen. Ja, den är typ garanterat hemsökt. Men det är väl lugnt, va? För du kommer inte vara någon liten rödhare eller någonting. Nej. För jag kommer hålla mig hela natten. Sa du något? Inget. Okej, varje klankompis får välja en aktivitet. Till min aktivitet väljer jag pojkband karaoke. Woo! Vem vill vara vem? Jag kommer vara lilla Dylan, för han är den sötaste. Och jag är också sötast. Pojkbands röst från dryck. Hej tjejer, vem vill ha en autograf? Det är ju tur, Igelkott. Nej, det här kommer trycka på ännu mer. Vadå? Är du rädd för lite trolldryck? Nej, jag tänkte bara på vad mina första ord som snäll pojken kommer vara. Jag är typ kär i mig själv. Okej, rätt bra. Nu sätter vi igång den här aktiviteten. Varje natt och varje dag måste jag måste ha kärlek i mitt DNA. Hjärtat, det mår inte bra. Med dig vill jag vara. Vi drar på en buss, sen på ett plan. Nu så händer det. Nu så händer det. Nu så händer det. Bra jobbat, pojkbandet. Kalle skall ihop.